Tina. Tjenixen. Det är så att idag är vi här med en väldigt viktig video och vi känner att vi vill faktiskt ta upp och prata lite mer om sånt här på kanalen. Exakt, förra fredagen fick ni rösta om vilken video ni ville se och ni ville se att vi uppdaterar vår situation angående missbruk och lite sånt här. Och det är därför vi gör den här videon, för att det är som du säger väldigt viktig video att prata om, att det här är väldigt mycket skam kring missbruk och sånt här, och därför tycker vi att det är viktigt att ta upp det här. Ja, och eftersom att ni ville ha den här videon så självklart gör vi den, och det känns faktiskt väldigt skönt att ni ändå bryr er så pass mycket att ni vill höra hur det går och sådär. Och vi har gjort några videos innan den här. Så att har ni inte kollat igenom dem så kan ni ju kolla, de finns länkade i beskrivningen så att ni hänger med lite, hur läget är och sådär. Exakt, och jag tänker lite såhär, vart börjar vi i det kaotiska? Ja, vi lovade att vi skulle göra till uppdatering och vi har inte riktigt haft någonting och pratat om det, det är därför vi inte har gjort den här, men ska man se någonting positivt ur det hela så är det ju att vi har någonting att uppdatera nu, vi har någonting att prata om och vi gör en video till er helt enkelt. Exakt. Och vi tänkte även så här, eftersom att vi tycker att det är så pass viktigt att prata om det här, så tänkte vi även ha en frågestund som handlar om missbruk, medberoende, allting som har med det här att göra. Så har ni några frågor så kommentera gärna under den här videon, för att då kan vi helt enkelt göra den här videon, för vi tror att det kan vara viktigt för andra att titta på helt enkelt. Alla frågor som är relaterade till missbruk och medberoende och hur det är att leva med en som missbrukar och sånt här, ja. Precis, så att det får ni hemskt gärna göra så att vi kan göra den här videon. Det hade varit superkul, men även jätteviktigt för andra människor och för oss, för att läka och sånt där. Ja. Jag är lite grötig i skallen. Jag vet inte vad det är, men jag är här men ändå inte riktigt här, så att jag vet inte riktigt var man ska börja. Jag tror att det blir lite så just när det har varit väldigt rörigt som det har varit, så blir man lite så här seg i kolan så att säga, och man blir rörig som person. Ja, men precis. Men jag tänker om jag ska kanske börja vad som hände. Ja. och det var så här, Sofia var ju borta på ett möte bara. Och jag hade då tänkt, jag hade gömt en flaska med sprit i källarförrådet och tänkt att jag skulle försöka dricka en mun med det, bara för att känna mig självsäker, för jag skulle ut sen också möta upp dig. Men bara för att känna mig självsäker och att jag inte ska behöva känna mig brydd över vad andra tycker om mig, och att jag ska kunna gå ut med huvudet högt så att säga. Men en mun blev en hel flaska istället, och för att det är så, när jag dricker kan jag inte sluta, jag kan inte säga nej tack, det är bra. Utan för mig är det, jag dricker tills det är slut, och det var det som hände. Och jag kommer ihåg att jag förberedde det, att jag skulle gå ut med flaskan i soporna och sånt här. Jag vet att jag förberedde det i lägenheten, men efter att jag lämnade lägenheten så är det helt svart för mig. Jag kommer ihåg små frekvenser av vad som hände. Då kan jag ta över. Exakt. Grejen är att jag har haft väldigt, väldigt svårt med tilliten sen han fick ett återfall i september, var det va? Ja. Jag har fått jobbat upp tilliten från noll, jag har haft mycket ångest när jag lämnar han. Men jag har sagt, så här, vill man leva med någon, då måste man göra allt man kan för att kunna leva med personen. Och jag har väldigt svårt att lita på människor generellt, och det blir ännu värre när det är så här eller har varit så här. Så att jag har ju verkligen fått... försökte att hantera min ångest och börja lita på han igen. Och det började ju faktiskt gå bra. Jag kunde ju lämna han utan ångest, jag kunde vara borta några timmar och det kändes bra. Jag hade ju kommit en bra bit på vägen så att säga. Det kändes faktiskt, det kändes bra. Så för mig var det så här, visst, det är ju vanligt med återfall, men jag hade inte det i tankarna, för jag tänkte att han vill väl han vill väl att det ska bli bättre. Men ni hör, jag är lite så här i huvudet, jag kan inte, jag har så mycket i huvudet så jag kan inte, det är så svårt för mig att fokusera. Ja. Men i alla fall då hade jag varit hos min, för jag håller på med en utredning just nu, och då hade jag varit hos den personen och pratat lite och sådär och på med utredningen. Och jag märkte på sms, han var lite så här, märklig, det var lite så här osammanhängande och grejer. Jag tänkte jag tänkte inte så jättemycket på det, utan jag bara såhär, okej. Men sen så, när jag skulle hämta upp honom så, jag vet inte, först och främst så, jag är ju uppväxt med en alkoholist.
jag behöver inte säga vem som är, men jag har fått uppväxt med alkoholism. Och jag känner igen hur de beter sig, jag känner igen doften. Ja, jag vet helt enkelt på en gång när någon har druckit. Så att för mig var det så här, när han satt sig i bilen så kände jag att det var någonting. Och jag bara, men, för jag liksom frågade typ så här, alltså jag vill ju inte liksom, jag vill inte gå rakt på och bara, men har du druckit? För mig var det så här, jag frågade personer som var med då, men har du satt på vinrutetorkan? För jag tänkte så här, det var någonting som luktade, men jag tänkte bara, ja. Jag försökte skydda mig själv helt enkelt, och det hade hon inte gjort. Men sen så fick jag, alltså jag fick sån grov ångest, jag hade sån klump i magen, det kändes som att tiden stod still. Det tog typ max 3 minuter att åka, för vi skulle hämta ut lite sjukskrivningspapper till Viktor. Och jag fick sån ångest och ont i magen, att jag höll på att spy. Alltså jag kände verkligen såhär, någonting är fel. Alltså ni vet när ni får känslan att någonting är så fel som det bara kan bli. Jag kände så att tiden, vi kom ingenstans, vi åkte men vi kom verkligen ingenstans. Och sen när han hade klivit ur och skulle lämna pappret, så sa jag till den här personen, så frågade jag faktiskt bara, men jag sa det att jag tror att han har druckit. Jag har en så jävla dålig magkänsla, att jag håller på att spy. Jag måste ställa mot väggen nu på en gång, för jag kommer inte klara av att gå runt och handla och bara liksom så här leka livet så att säga. Så att jag väntade tills han kom tillbaka och ja, pratade med honom utanför bilen helt enkelt och frågade liksom om han har druckit. Och i början så nekar jag, men jag sa, du kan liksom inte ljuga för mig, alltså jag känner ju och jag ser ju att någonting är fel. Och till slut så började han då, men ja, jag har druckit och så här. Och då kände jag liksom så här, alltså grejen att i början är man lite såhär, okej, alltså man försöker liksom prata fram vad som är problemet och ja men så här. Och sen så satt vi oss i bilen och pratade lite mer och så här. Och det var då mina känslor, jag har aldrig känt så förut, men jag skämdes som fan. Alltså jag kände typ, jag kände skam. Och jag vet inte varför jag kände skam, men jag skämdes som fan. Jag ville inte ens gå ut, vi skulle till hans, han bad oss att åka till, ja men din den här. Ja, missbruksenheten. Ja, och jag sa det till den personen att jag vill inte, du får följa med in själv. Jag går inte in, jag skäms in i helvete, jag vill inte gå in här. För det känns som att, jag känner mig så jävla sviken. Ja. Och det kändes som att, okej, alla vet att han är påverkad, alla vet att han är full, alla vet. Så jag skämde som fan när jag gick in där och jag kände så här bara, för jag vill bara härifrån, jag vill bara härifrån liksom. Och så gick de in där och, ja, han skulle ju kissa, han var jättekissad så han lånade toaletten i alla fall. Och jag satt ute och jag, varje människa som kom så kände jag bara så här, jag vill inte kolla, jag vill bara härifrån. Så, liksom paniken liksom. Jaha. Och sämsta alternativet för mig är att åka till missbruksenheten för att låna toaletter. Alltså ja. Hur går tankegången där? Och så fick, då tyckte de bara att han skulle åka till, ja men i Säter, där vi bor typ, finns det så här man kan åka till. Och han, de tyckte att vi skulle åka dit helt enkelt. Så att, ja, vi gjorde väl som du sa, vi tog bilen och åkte dit. Satt där och väntade i flera timmar och så här. Och jag var helt så här, jag kommer ihåg att det enda jag kände det var att jag skämdes, jag var arg, jag var känslokall, jag var helt såhär, men han åker ut med UFÖRE, alltså jag skiter i vilket, han får fan klara sig själv. Och nu har han gjort sitt val, för att det här, jag sa ju det till honom att dricker du en gång till, då åker du ut. Alltså, du får välja liksom. Mm, mm. Så det var det enda jag var inställd på, att okej, nu har du gjort ditt val, då kan du fan hitta någon annanstans att bo. Så jag var så jävla arg liksom. Ja. Så när vi satt och sen, när vi hade setat där i några timmar så, ja, fick vi träffa någon läkare typ, eller vad man ska säga, som pratade med mig och eller pratade med oss helt enkelt. Och då hade de sagt att han skulle bli tvångsinlagd på avdelning 65. Som är då en beroendeenhet, alltså avgiftning och lite sånt här. Ja men precis, och för mig som nyss har gått igenom det här så var det ju jättetufft, alltså. Dels har jag väldigt mycket ångest över att vara själv, jag vet inte varför jag alltid haft det. Och dels för att jag kände mig så jävla sviken. Alltså det kändes som att vi var på väg rätt i livet och så blir det en käftsmäll som jag inte ens kunde förutspå skulle komma. Men i alla fall det var ju bara, jag kommer ihåg också det att han, alltså jag kände så mycket hat och du, alltså du är ju så att du ska ju ta på mig och grejer och ja, så här, ja. Och jag är så här, jag kommer ihåg att säga låt mig vara, för jag ja. Var så jävla arg. För det var när vi satt, jag kommer ihåg den här sekvensen, för jag kommer ihåg vissa sekvenser, jag kommer ihåg att vi satt och pratade med chaufförerna som skulle köra mig till Falun då, uppe i 65. Ja. För jag och de vi fick prata lite med då. Ja men precis, och de var så här, och jag var låt mig, alltså
Så här, och likaså när vi skulle gå, jag gav inte hans hand en kram, jag bara gick, jag kände mig... Ja, jag kände absolut ingenting för honom, alltså nada. Jag kände liksom så här, ingenting. Någonstans där var det väl att det landade lite för mig att jag hade gjort mitt val. Att jag, för det, jag kommer ihåg det när du gick, för jag ville ju ge dig en kram såklart. Mm. Men att du bara gick liksom, för mig var det så här, då kände jag att jag har gjort mitt val. Jag har strulat till det igen, jag vet vad som kommer vänta. Så, alltså så här, för mig kändes det som att nu skiter jag i, alltså det spelar ingen roll vad jag gör nu. För att det kändes som att nu har jag mitt liv att bara ta hand om och jag vet ju vart jag kommer hamna. Lite så. Ja, och det är lika så, den dagen var väldigt så här, ja, jag vet inte, jag... Ja, alltså det är svårt för att jag kände ju, alltså som sagt, jag kände absolut ingenting för honom. Han skrev till mig men jag svarade inte. Jag kände att vad fan, varför ska jag svara ens? Jag har ingenting att skriva. Det var som sagt, det var helt, och det var jättejobbigt för att jag älskar ju verkligen Viktor. Alltså, ja. Det är det som är bra, att han, jag vet att han är den jag vill vara med, och då det skrämmer mig så pass mycket att jag var helt likgiltig. Jag kände absolut ingenting. Och sen är det så här, för jag kommer ihåg att jag skulle sätta mig i den här bilen, kommer jag ihåg, och då låser de bilen då från utsidan, alltså de emellan dörren, så går de och låser så att det går inte att öppna för mig på någon sida. Och så sitter en kille bredvid mig, och det här gör de ju för att om de anser att någon är rymningsbenägen så måste de låsa dörrarna så att jag inte kan öppna dem. Och jag kommer ihåg, jag fick sitta och prata med den här killen, och jag var ju så jävla full och så här, jag kommer ihåg att jag sa att jag ska manipulera lärarna, eller läkarna då. Och så här sa jag, och det tyckte han att jag skulle göra, och så jag kom ihåg att vi tjålade lite om det där. Och sen kom jag ihåg att jag landade i avdelning 65, och LPT är ju lagom psykisk tvångsvård. De sätter ju det på en person som kan vara en fara för andra eller fara för mig själv. Och jag kom ihåg att jag landade i sängen på avdelning 65, och jag bara grät, för då har jag liksom nyktrat till lite. Och liksom insett, jag har en blackout. På en del timmar. Det är många timmar jag har blackout på. Och jag vet inte vad jag har sagt, jag vet inte vad jag har gjort, jag vet ingenting. Alltså jag kan ha ställt till med vad fan som helst. Och det skrämmer mig att jag har en sån stor blackout, för att jag skulle inte kunna leva med mig själv om jag hade gjort något dumt. Liksom. Och just när det är LPT så är det väldigt allvarligt, och jag försökte få tag på det, vet jag. Mm. Men som du säger, du vill inte svara mig, du vill ingenting liksom. Och du, alltså då kände jag bara så här, nu har jag bara mig själv att ta hand om. Och hur ska det gå om jag lever själv, alltså, med det här beroendet som jag har? Alltså jag vet att jag kommer köra mig så långt ner i botten, det bara kommer gå. Helt enkelt. Men jag ska vara väldigt glad. Alltså ju fler dagarna gick, vi började ju ha lite kontakt dagen efter. Lite grann. Mm. Och jag är väldigt glad ändå att de satte LPT på mig, för att känner jag mig själv så hade jag skrivit ut mig dagen efter, för man kan ju vårdas frivilligt. Men då hade jag skrivit ut mig dagen efter och liksom, det här var ingenting liksom. För det är lite så jag känner när jag blir nykter, att det här var bara fylla liksom. Mm. Men grejen att du sa ju massa grejer, det kommer vi dock inte gå in på här för att det är ganska grovt. Ja. Men det var ju saker som, okej, vi kan ta det lindrigaste, och det var ju att han sa att han inte ville vara sambo med mig. Ja. Och det är klart att det liksom strular till jättemycket i min hjärna, tänker jag, men då behöver du fan inte vara det och så här. Och ja, som sagt, jag kan inte berätta, eller vi vill inte berätta andra saker. Men det var mycket strul, och jag tycker läkarna gjorde det väldigt dåligt. De ringde mig och skrämde upp mig med saker han har sagt om mig. Och grejen är att sen sa de det att om jag ringer dagen efter när han nyktrar till, för de hade pratat om att han var påverkad. Ingen läkare ringde mig, det var batteriet. Oj, ja. Jo, och den här läkaren skulle ringa mig dagen efter när han hade pratat med Viktor, eftersom att det var så pass grova anklagelser eller vad han hade sagt liksom. Men det var ingen som ringde, jag ringde upp och frågade om han kunde ringa mig, men det var ingen som ringde. Vilket jag tycker är riktigt, riktigt, riktigt dåligt. För hade situationen varit annorlunda, då hade man... Jag vill säga att om jag hade varit rädd för Viktor till exempel, då hade det inte varit bra överhuvudtaget. Det är ju tur att jag inte är rädd för Viktor. Nej. Jag är inte rädd för att han är nykter, jag är dock rädd för folk som är fulla, men det har min barndom att göra. Men jag tycker att det var så fruktansvärt, fruktansvärt dåligt. Vi ska säga så här, de gjorde en bedömning på mig när jag hade druckit en flaska sprit. De gjorde bedömningen utifrån det, de ringer Sofia och berättar så här är det, och så här är han, och så här säger han. Och
Sen vet jag att jag nyktrade till. Dagen efter fick jag ha samtal med en skötare på avdelning 65. Jag sa jag ångrar allt jag sagt. Det var inte jag som pratade, det var mitt andra jag som blir när jag dricker. Och han sa, ja, men, och han skriver så här, han skriver ner att jag är ångerfull och tar tillbaka allt jag sagt. Och så här. Och sen sa han, ja, men jag ska ringa Sofia och berätta. För jag sa, har du ringt och berättat de här sakerna? Då vill jag att du ringer och berättar också nu. För att har du skrämt upp henne med de här sakerna, så vill jag att du ringer och säger att jag är ångerfull och jag tar tillbaka allt jag sagt. Men han ringde såklart inte tillbaka, och det tycker jag var lite dåligt. Och sen tycker jag det är dåligt att de gör den. Jag förstår att de gör en bedömning av vad jag har sagt och sånt där. Men också att de gör en bedömning bara av att jag har varit påverkad och tar utifrån det liksom att jag är en viss person på grund av det. Mm. Tycker jag är väldigt dåligt, för att jag blir ju rädd för mig själv när jag dricker. Jag kan inte kontrollera mig. Jag blir aggressiv, jag blir arg, jag blir ilsken, jag blir alla känslor som jag har inom mig, som jag har tryckt ner hela tiden under lång tid, kommer upp och jag exploderar. Inte fysiskt eller någonting, men verbalt kan jag bli väldigt aggressiv. Mm. Och det var också så att jag blev ju så, på grund av det här som sades då, så blev jag så pass paranoid att jag sa till personen som, för jag fick faktiskt, det var faktiskt någon som sov här för att jag klarade inte av att vara själv. Så vi gick faktiskt ner i källaren och letade igenom hela källaren efter, ja, alkohol, vissa föremål som skulle ha legat någonstans enligt den här personen då. Och, men såklart så hittade vi ingenting, men alltså det är jobbigt att bli så pass paranoid att man söker igenom lägenheten, alltså ner i källaren och... Det känns på så sjukt liksom att, nu säger inte jag att det är Viktors fel att han har problem, men det är så pass sjukt när det har gått så långt att man blir så paranoid att man börjar söka igenom ställen. Och det var samma sak förra gången, och så det har varit liksom de här dagarna när han var inlagd, så har det varit mycket frågor och så här, ska jag verkligen vara med han, ska jag gå vidare, ska jag, vad ska jag liksom göra? Och det har varit fram och tillbaka och så här, och jag kan också säga så här, bara fick in det att jag har fått så sjukt mycket stöd, och utan det här stödet som jag har fått från alla människor, så hade jag inte riktigt, jag mådde sjukt dåligt, men jag klarade av det tack vare er. Alltså det är det som är så sjukt, att människor som inte ens känner oss bryr sig så himla mycket om oss, och jag kan aldrig liksom tacka med ord. Alltså jag tror inte ni förstår hur mycket det betyder att få höra liksom, bara att veta att det finns stöttande händer där och att det finns folk att prata med om man behöver. Jag är inte riktigt van med det, så att för mig betyder det jättemycket att bara att få en kommentar, alltså en sån liten sak liksom. Och för mig är det så här, alltså jag förväntade mig att få skit. Jag förväntade mig från alla människor, ingen skulle liksom tycka synd om mig, eller så jag förväntar mig inte heller att folk ska tycka synd om mig. Jag har betett mig som ett svin. Jag har missbruk, alltså jag har intagit alkohol, och fast jag vet att jag klarar inte av att dricka alkohol, och jag förväntade mig att få skit, men jag fick väldigt mycket stöd också, väldigt mycket fina kommentarer om att det här är liksom en process att läka och så här, och liksom jag är väldigt glad att jag fick alla de här kommentarerna. Jag är glad också att jag fick LPT, att jag blev tvångsinlagd, för utan det så tror inte jag att jag hade, för jag fick, eftersom jag låg nästan inne en hel vecka, så fick jag tid att reflektera. Jag fick tid att tänka, vad vill jag med mitt liv? Hur kommer det gå om jag fortsätter supa? Hur kommer det liksom... Jag vet att för varje gång jag super så blir det bara ännu värre, ännu värre, ännu värre. Och jag fick väldigt mycket tid till att reflektera. Jag fick träffa många personer där som jag fick dela historier med. Och dela samtal med och sånt här. Och det var någonting jag behövde, att bli inlagd så här pass länge. För att annars hade jag skrivit ut mig dagen efter. Det hade jag aldrig varit glömt. Och jag hade inte brytt mig liksom. Men just att jag blev inlagd betydde väldigt mycket för mig. Och sen att ingen kastar skit på mig liksom, det uppskattar jag väldigt mycket. För att det är det sista jag behöver ha när jag är i ett beroende. Att jag behöver skit, att någon ska se ner på mig, att jag är en värdelös människa. Och så här. Och sen när jag berättade för Sofia också lite vad jag kanske... Alltså mina känslor byggde på en irritation som jag berättade för dig. Över att jag känner skuld. Mm. För att jag har aldrig varit sambo eller någonting, och för jag har alltid levt ensam, jag har alltid liksom levt mitt liv som ensam person, och jag är väldigt mycket ensam, har varit väldigt mycket ensam och aldrig behövt ta hänsyn till andra människor och sånt där. Men just när vi blev sambo så blir det väldigt mycket att jag kommer från en familj där allt har alltid varit mitt fel.
Och det har jag burit med mig till vårt förhållande, att jag känner skuld så fort jag gör någonting på egen hand, så att säga. Och det har väl byggt upp en irritation. Jag har inte velat liksom berätta att så här känner jag, så här vill jag göra, så här. Utan jag har bara kört på liksom, och någonstans så exploderar allting inom mig. Men det är ju svårt, alltså det är jättesvårt att ha sambos och få det att rulla och, men allt, att allt ska liksom klicka och sådär, och det är tufft, alltså det är inte bara gröna skogar när man är sambos, utan det är så himla mycket som, ja, som måste klicka helt enkelt. Och jag tror inte heller att människor som inte går igenom det vi går igenom kommer aldrig kunna förstå hur det är. Alltså de kommer aldrig kunna förstå den här oron som du känner, eller så här ångesten jag känner varenda dag. Alltså jag kan inte, jag klarar inte ens av att gå ut, ut på stan, för att jag tror att alla ser mig, alla tittar på mig, alla pratar om mig. Och liksom, och det här är väldigt obehagligt, och det är därför jag behöver ta till mig alkohol, för att jag ska kunna gå ut och sluta bry mig om vad andra tycker och tänker om mig, att ingen ser på mig. Alltså det dövar ju det, men det går ju inte att döva, alltså det blir ju bara ännu värre. Ja, men sen också om vi hoppar tillbaka till nu, för nu kommer vi lite alltså på sidospår. Gör den här tiden då, för att meningen var att han bara skulle stanna över helgen då, men det blev ju hela tiden längre på grund av kommunen. Ja, vi behöver inte gå in på det, för då kommer vi sitta här en timme och prata, men under den här tiden så kände jag, alltså jag var ju så här, vi kunde knappt ha någon kontakt, eftersom att ja, han hade liksom ingen laddare med sig, och han fick lov att ladda den liksom, alltså vid personalen, så att jag kände ju, för varje dag som gick så gled vi ju ifrån varandra, eftersom att vi hade knappt någon kontakt. Jag kände absolut ingenting för honom. Jag saknade honom inte ens. Så jag var såhär, det här kommer aldrig gå. Det här är kört. Jag känner ingenting för den här killen längre. Och det är klart, vi har varit tillsammans i 3 år. Alltså det är klart att det är jobbigt att känna så, att man känner ingenting för personen som man... som var ens allt för bara liksom några timmar sen. Eller några dagar sen då. Men vi fortsätter väl ha kontakt och sådär lite sporadiskt och sånt. Och, ja. Sen, vad var det på fredag? Ja. Sen så skulle vi ha möte på torsdagen med, ja men då var det ju jag och Viktor, för att du fick ju ta med någon. Ja, jag skulle ta med mig en anhörig, och tog med mig Sofia, för att jag lever med henne och måste få höra allt. Ja, så då var det, ja men, jättemånga människor från därifrån, det var från kommun, alltså det var jättemånga människor, och jag som har socialfobi, alltså för mig är det ju skräck, det var liksom 8 människor som jag inte ens känner, och jag var så här, jag blir tyst, när jag inte känner mig bekväm så blir jag tyst, jag blir jätteosäker, jag blir som en, ja men jag blir som en 3-åring ungefär, alltså jag känner mig så himla obekväm, och jag kommer ihåg när jag kom in dit, för jag fick ju komma in dit själv. Personen som var med fick ju inte komma in överhuvudtaget. Hon fick ju liksom, det är ju som policy liksom. Så ja. Jag fick lov att, när jag kom in dit fick jag lov att sitta i ett rum. Jag fick inte sitta i väntrummet eftersom att det var andra patienter där. Så jag fick sitta i ett litet rum på en jävla stol och bara vänta typ för att hon skulle hämta mig. Och jag kommer ihåg när jag kom in dit så kände jag så här bara, jag har aldrig varit med om det, så kändes lite, ja men som på film ni vet. Alltså så här, jag vet inte, jag fick bara den känslan att det var liksom inte verkligt. Nej. Och sen också, ja, när vi hade satt oss vid bordet då och sådär, så alltså när han kom in, jag kände fortfarande ingenting, och så satt vi väl där och pratade lite om hur vi skulle göra, så frågade de mig vad jag kände, och jag var helt såhär, jag sa, jag var ärlig och sa, jag vill inte ens kolla på honom, för jag vet inte vad jag känner, jag vill inte ens kolla på Viktor, och jag ville bara vara ärlig, för att det var så jag kände, jag tittade inte ens på honom, jag kände bara så här. Jag vet inte, ni kan ju förstå, jag kände liksom att jag ville inte ens vara nära honom. Jag hade inte ens saknat honom någonting på de här 6 dagarna. Jag ville inte prata med honom, jag ville ingenting. Och det var ju tufft när de frågade mig, och så satt jag där inför 8 personer och bara skulle säga vad jag kände. Så jag var ju bara ärlig liksom, att jag har ingen aning. Alltså, de frågade ju dig lite såhär, rädd för mig? Ja. Lite sådana där frågor. Eller svarade du, sa ju nej, inte när han inte dricker. Och sånt här. Jag förstår ju att människor blir ju rädda för mig när jag dricker, jag blir väldigt... Alltså jag är uppväxt i att när vi super så blir vi våldsamma, alltså inte fysiskt, men alltså med vänner och sånt här blir vi fysiskt våldsamma och sånt där och så. Men det är ju så jag har levt under mitt missbruk. Och det har jag, alltså det har ju bildat mig, när jag dricker så visar jag den här sidan av mig. Och det är ingen sida jag egentligen visar när jag är nykter. Jag är hur lugn som helst som människa. Jag är trevlig och världens mest lugnaste människa. Men jag vet att de har skrivit i min journal att du var uppgiven. Ja, som sagt, jag kände absolut ingenting. Jag vet inte, jag kände bara så här.
Ja, men jag förstår det. Alltså, det var liksom bara så här, typ som att man satt med en person man inte ens hade träffat. Alltså, ja. Som man inte ens kände. Och jag var inte ens... Alltså, jag borde ju varit glad att träffa, men jag var inte ens glad. Jag var inte så här... jag kände absolut ingenting. Och, men mötet gick i alla fall bra. Han fick ju komma hem på torsdagen då. Och det var samma sak där. Jag kände liksom ingen glädje att han var hemma. Jag kände bara så här... Jag var mest såhär bara, alltså, jag vet inte, jag var liksom så här. Ja. Jag ska väl säga så här, anledningen till att jag drack, ska jag säga, det var att jag var på öppen psykiatrin, kan ta det, och bara säga att jag var hos läkaren och fick en förlängd sjukskrivning. Och utifrån det mötet så sa de att jag ska komma på oförberedda kissprov, då ringer de mig inom 24 timmar. Och då på torsdag, eller på onsdag där, hade jag också träffat min terapeut på missbruksenheten. Hon sa, ja men då behöver vi inte ta något kissprov här på torsdag, som jag alltid gör. Och inte heller på måndag, för att de kommer ringa in det ändå nästa vecka. Inom 24 timmar då. Och då ansåg jag att det här blev en för lång lucka för mig. Därför valde jag att dricka. För att jag klarar inte av när luckorna blir för långa. Jag måste göra kissprov minst 2 gånger i vecka. För att det här ska hålla sig, för att jag ska kunna hålla mig i schack. Och det var ju därför anledningen till blev att jag drack. Men också sen när jag väl var på avdelning 65 så började jag snusa lite grann. Jag fick lite snus av vänner och sådär. För jag ansåg att, jag sa det till andra patienter. Hellre att jag snusar lite än att jag dricker en flaska sprit. Alltså hellre att du lever med mig och att jag snusar än att jag dricker sprit. Mm. För att hellre, alltså om jag, när jag får tankarna på att åh fy fan, nu är det tungt, nu är det jobbigt. Nu är det, alltså rent psykiskt så är det skitjobbigt. Så tar han snus istället och tänker så här, men jag försöker liksom få bort tankarna på alkohol och sånt här. Jag behöver inte ha alkohol i mitt liv. Och det här är ett knep jag tar med mig, för att jag vill ju leva med dig och jag vill ju liksom ändå på något sätt, jag vill ta till alla jävla hjälpmedel som går att få för att leva ett nyktert liv. Och jag insåg det när jag låg där inne. Jag träffade många människor under den veckan som har kommit och gått. Och alltså det är ingen trevlig syn om vi säger så. Och på något sätt så insåg jag väl att fan, jag måste ta tag i det, för att fortsätter jag missbruka, jag vet vart jag kommer hamna. Jag kommer åka in och ut på den avdelning 65 varenda jävla vecka nästa. Och det är ju inte det livet jag vill leva. För med alkoholen kan jag inte nå mina drömmar, jag kan inte skaffa barn, jag kan inte ha hus, jag kan inte ha någonting. Alltså, så att jag insåg väl ganska kraftigt att det här måste ta ett slut, för att jag skadar inte bara mig själv längre, utan jag sårar människor i min omgivning väldigt mycket. Och därför har jag liksom valt att... Det som jag sa till dig i telefon, jag har kommit till insikt att jag vill verkligen vara utan alkohol. Och jag kommer ta till varenda jävla hjälpmedel som finns. Jag kommer behöva få prata om det. Jag kommer behöva få... Alltså behöva söka all hjälp jag kan få. Och ta till alla mina hjälpmedel och knep som jag har. För att undvika de här tankarna. Ja, och för mig är det så här, nu har han varit hemma, det är måndag idag, han kommer med torsdags, och ja, alltså jag vet inte riktigt hur jag känner. Jag vet inte om jag är i en svacka just nu, men jag känner ingen som helst glädje. Jag känner mig ledsen för ingenting. Jag är inte pepp på att göra någonting. Alltså, jag är bara helt så här, och det är lika med känslorna, inte heller riktigt hundra. Alltså jag är fortfarande osäker liksom vad jag känner, och osäker på vad jag ska göra. Och ska jag vara helt ärlig så, alltså, det är klart att jag vet inte, det är som att man bara går runt och väntar på nästa gång ungefär. Det är, ja, jag förstår att du känner det så. Är liksom, jag vet inte, och jag har liksom, jag vill bara ett bra liv, jag mår inte heller bra psykiskt. Jag försöker komma upp, jag gör allt i min makt för att komma upp och grejer, och det känns som att, jag vet inte, det är bara så mycket tankar och känslor, och jag vet inte vilket håll jag ska gå åt överhuvudtaget, och jag vet inte vad jag känner fortfarande. Och det är tufft, alltså det är jättetufft. Men det är som jag sagt till dig också, att känner du att du vill ta vara på ditt egna liv och sånt där och leva utom mig, så förstår jag det. Jag dömer ingen människa för det, för det jag har gjort är oförlåtligt, det jag har gjort är, alltså det jag har gjort är hemskt. Alltså det är ju så, jag har sårat människor i min omgivning, och men vad jag skulle säga var att, fan vad jag ska säga nu då, ja, så att just nu är det väldigt svajigt, och men det är väl bara att kämpa på och ge det tid. Alltså jag tror att det är nyckeln till allt, att man ger det tid, inte gör några förhastade grejer, och verkligen
För jag menar, vi har ändå varit tillsammans i 3 år. Jag är inte sån person som bara slänger bort det för att man begår misstag. Sen är det ju så självklart en gräns. Alltså jag menar, det finns ju en gräns på hur mycket ett förhållande klarar och hur mycket vi klarar. Och det skrev jag också på Instagram när jag skrev ett inlägg, att jag vet inte hur mycket vårt förhållande klarar av. För att vi har gjort så pass mycket jobbiga saker tillsammans på 3 år. Men samtidigt som sagt så vill jag ge det en chans. Jag vill, jag vill ge det tid rättare sagt och se vad jag känner och sådär, inte stressa fram någonting, för att man blir ju bedövad. Alltså jag, det är mitt sätt att klara mig genom livet, och så har det alltid varit. Jag stänger av vad jag känner, jag stänger av känslorna, jag tänker inte, utan jag bara kör. Och så har det varit med allt jobbigt jag har varit med om i livet, så att det är väl en försvarsmekanism jag har, vilket är väldigt jobbigt, för att ja, den sitter ju i fortfarande fast i flera dagar efter, så att men som sagt, vi får väl helt enkelt se vad som händer. Grejen att Nu säger inte jag att vi ska gå isär, men bestämmer jag att jag ska göra det, då förlorar inte jag bara en bästa vän, alltså en partner, I mean, you name it, utan jag förlorar även ett intresse, för att jag känner ju så att visst, jag kan ha på min YouTube själv, men det är inte alls samma sak som att göra med Victor, som att vi har byggt upp kanalen tillsammans. Det är mycket roligare att spela in tillsammans än att göra det själv, och det är också sånt jag överväger liksom, för att sociala medier generellt, alltså sociala medier generellt förknippar jag ju med Victor, eftersom att vi har gjort det tillsammans nu i över ett år. Så att det är inte så enkelt. Det är inte bara att jag förlorar en viktig person i mitt liv. Det är därför jag verkligen försöker tänka och ja, ge det tid liksom. Och sen får jag liksom tänka så här, som jag har sagt till dig, jag var nykter mycket för din skull. Att jag var nykter för att jag skulle, ja, men för att vi ska klara av. Men jag har kommit till insikt att jag måste vara nykter för min egen skull också. Jag kan inte lova människor hela tiden att ja, men jag ska vara nykter, jag ska vara det för att du ska må bra, eller för att någon annan ska må bra eller sådär. Jag måste vara nykter för min egen skull, jag måste själv vilja, jag vill vara nykter, och jag måste jobba med mina jobbiga känslor genom att samtala om dem och prata om dem istället för att trycka ner dem bara. Och, liksom, och jag vill komma till den insikten att jag vill vara nykter, för att nästa gång vet jag inte. Jag vet att nästa gång så vet jag att jag har förlorat det. Nästa gång så vet jag inte vad jag gör när jag är full. Alltså, som sagt, jag kan göra vad som helst när jag påverkar. Och det är inget jag vill uppleva igen. Nej, precis. Så att om ni märker att man inte har jättemycket energi i en video, så är det för att jag är utpumpad på energi. Och samtidigt ska jag då orka med och göra den här utredningen som tar väldigt mycket energi från mig. Så att ja, vi försöker, alltså YouTube är ju faktiskt någonting som får i alla fall mig att må bättre, och det hjälper mycket. Ja, exakt, och vi vill göra den här videon bara för att vi vill uppdatera vår situation till andra människor. Ni vill veta hur vi mår och vad vi har gått igenom, mycket sånt här. Men sen vill vi också göra den här videon för att det är mycket tabu att prata om missbruk. Väldigt mycket så här, jag vet människor som är anhöriga till missbrukare som inte vågar prata om det här för att de skäms över att deras partner eller familjemedlem då är missbrukare. De skäms för att kommer det här ut bland andra människor, vad kommer de tycka och tänka om människor? Jag förstår ju att jag känner ju oerhört mycket skam. Som idag när jag gick till missbruksenheten, jag har varit där påverkad, idag ska jag dit och kissa. Alltså jag känner ju skam för att jag har ställt till mig en jävla scen. Liksom, och jag förstår ju det. Och därför vi vill göra de här videorna för att minska på den skammen, att det är okej liksom att prata om det här, men det är inte okej att göra saker som man gör när man är påverkad. Men ja, och jag kan ju säga så här att jag skäms ju. Alltså jag, så här, alltså jag skäms för att i min hjärna så är det så att folk kanske tror att jag är svag för att jag går tillbaka till Victor, men det är så mycket mer än att jag är svag. Alltså det är ju känslor som är med, det är liksom, ja, men vi har YouTube tillsammans, alltså vi har så mycket tillsammans, och det är alltid, jag har alltid känt liksom att det är han jag vill leva med, det är han jag vill få barn med. Alltså det är ju så mycket mer än att jag bara är svag. Men som sagt, för mig är det jobbigt att sitta och spela in de här videorna, för att man kan ha förutfattade meningar, eller vad heter det, att man kan liksom, vad heter det? Förutfattade meningar. Ja, man kan ha det, och men jag försöker att trycka bort den här skulden och leverera de här videorna, för att det är så pass viktigt att prata om, och det är viktigt att våga prata om, för att speciellt när man är medberoende så blir det, man skäms, alltså det,
Det låter jättetaskigt att säga det, men man skäms. Alltså det är... Och alltså just det här att folk kanske tänker så här, men hur fan kan de gå tillbaka till honom när alla super igen? Hur fan kan de göra det? Men jag tänker så här, alltså det är ju så mycket som du säger, inblandat känslor. Vår lägenhet, vi har kanalen tillsammans, vi gör allting tillsammans. Och vi har byggt upp allting som vi har idag tillsammans. Ja, precis. Och det är lätt att sitta ute och sitta med pekpinnar och bara, men så här skulle man göra själv och bla bla bla. Men det, alltså det är inte enkelt när man väl är där inne. Det är det som är det jäkliga, liksom att, ja. Ja. Men jag tror att inte jag har något mer att säga just nu. För jag är ganska, som sagt, grötig i huvudet. Jag har svårt att koncentrera mig och få ihop allting. Men jag tror man har fått med det absolut viktigaste. Och det är historien som är den viktiga, helt enkelt. Och att ni får veta lite hur det är nu. Och som sagt, det är ganska, ja, upp och ner. Ostabilt. Alltså ja. Så det är... Men det har ju bara gått några dagar, så att det är inte konstigt liksom. Nej, exakt. Man får ge det tid, helt enkelt. Och vi vill bara göra den här videon för att berätta för er hur vi mår och så här. Och sen kan många säga så här, men det var bara en flaska sprit och sånt där. Varför åker in på avgiftning och sånt där. Men som sagt så blev det LPT, och det är ju när det är väldigt allvarligt. Det handlar ju inte om missbruk. För ett missbruk i sig så sätter de sällan LPT, utan ett missbruk åker man in på avgiftning. Sen vårdas du frivilligt. Mm. Men just för att det blev så allvarligt som det blev, så blev jag tvångsinlagd, helt enkelt. Och det är väl det som har hänt, liksom, det vi har pratat om då. Precis, men det här var alltså vår video för idag. Och glöm inte att skriva frågor om ni har några och sådär, så att vi kan göra den här frågestunden. För att det hade varit väldigt intressant att få göra, och väldigt bra, tror jag. Så att, ja. Det skulle göra oss väldigt, väldigt glada, helt enkelt, och vi fick lite frågor. Ja, absolut. Men tills jag ska nästa gång så får ni ha det jättebra. Och glöm inte bort nu att ta upp det här klippet, prenumerera så missar ni inga kommande videos. Så hörs vi. Hej då! Hej då!